Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. አንሐኹም ሰላሐዲን ምስሐውና ሰሚና መጺና ዘለና Det är broder Saladin med broder Sem. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራምና ክንካፈል ኢና Och idag ska vi få ta del av det här programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል በእምነት ዓለምካ ምቕያር ድብል እዩ Och dagens ord det är förändra din värld genom tro. እዚ ዓለምካ ንብሎ ዘለና በቕልል ድበለ ትግርኛ ናብራና ኢና ንብል ዘለና Och i det här vi beskriver din värld, vi beskriver din vardagliga liv det du lever i. እሲ እቲ ንነብረሉ ናብራናን ኩነታትና ብምሉእ እሱናትና ዓለም እዩ Så där du befinner dig, det du lever, det du gör i din vardagliga liv, det är din värld. ስለዚ ንዑ በእምነት ምቕያር Så det är hur vi förändrar det genom tro. በእምነት ትኽክለኛ ቅርጽ ከም ዝሕዝ ምግባር Genom tro att göra så att den skapas en bra form. ኣብ ኢድና እዩ Det har vi i vår hand. ኣብ ኢድ ኣምላኽ ኣይኮነን Det är inte i Guds hand. መጽሐፍ ቅዱስ ዕብራውያን 11 I Hebreerbrevet kapitel 11, ጥቕሲ 3 vers 3. ዓለም ብቓል ኣምላኽ ከም ተፈጥረት ከምኡውን እቲ ዝርአ ካብ ዘይርአ ከም ዝኾነ በእምነት ነስተውዕል ኣሎና Guds tron förstår vi att genom tron förstår vi att universum har skapats genom ett ord från Gud, så att vi ser inte det vi ser inte har blivit till av något synligt. ሪኢኹም ዓለም ብቓል ኣምላኽ ከም ዝተፈጠረ ኢሉ Ser ni, det visar att universum är skapat genom Guds ord. እቲ ዝርአ ዘሎ ተፈጢሩ ዘሎ ድማ ካብቲ ዘይርአስ በእምነት ከም ዝኾነ ከዓ ነጊሩና Och det beskriver för oss det som från det osynliga blev till det synliga var genom tron. ኣሕዋት ብሂወት ክንመላለስ ከለና ናብራና ዝተፈላለየ ዓይነት ቅርፂ ክሕዝ ይኽእል እዩ När vi vandrar i livet så kan våra värld ha olika former. ካብቲ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝበሎ ፍቓድ ወፃኢ ክኸይድ ይኽእል እዩ Det kan gå utanför det Gud hade viljat i våra liv egentligen. ንኣብነት ፍቓድ ኣምላኽ ንዓና ጥዕና እዩ Exempelvis Guds vilja för oss är hälsa, att vi ska ha bra hälsa. ብሕማም ክንመላለስ ከለና ክንመላለስ ንኽእል ኢና Ibland så kan vi vandra i sjukdom. ፍቓድ ኣምላኽ ንዓና ብልጽግና እዩ Guds vilja för oss är välstånd och blomstring. ብብዙሕ ምጉሱቓል ክንከይድ ንኽእል ኢና Men ibland så vandrar vi i mycket misslyckandet. ማለት ናይ ህይወትና ጉዕዞ ናትና ዓለም ከምቲ ኣምላኽ ዘይበሎ ቅርጽ እንተደኣ ሕዛ ኣሎ ኮይኑ Så om vårt liv och vår värld börjar få form som inte är som Guds vilja, ምንም ደጨንቕ ነገር የብሉን så behöver ni inte vara oroliga för det. ኣብ ኢድና ኢት መፍትሒ Nyckeln är i vår hand. ከምቲ ክኾኑ ዝግብኦ ከነኾኖ ንኽእል ድማ በእምነት እዩ Och exakt hur det borde vara att vi kan få det till det är genom tron. ዓለምካ ከመይ ክኸውን ትደልየ መጀመርታ ሰኣሎ ውሽጥኻ Först behöver du bygga upp en bild och måla upp det i ditt inre, hur du vill att din värld ska vara. ንዕኡ ድማ በእምነት ተዛረቦ Och sen när du har gjort det, tala ut det genom tron. ነቲ ዝተዛረብካዮ ድማ ኣብኡ ጽናዕ Och det du har talat ut, var fast i det och lev i det. ሽዑኡ ዓለምካ ከም ትስኻ ትብሎ ዘለኻ ክስራሕ ክጅምር እዩ Då kommer din värld börja formas och styras till det som du har sagt. ንዓለምና እንታይ ዓይነት ቅርፂ ክሕዝ ኣለዎ እንውስኖ ንሕና ኢና Så vilken form vår värld ska ha, vem som beslutar det är oss själva. ስለዚ ኣምላኽ ይኹን ወይ ሰይጣን ኣብ ናትና ዓለም ብናትና ፍቓድ ኣይኣትውን እዩ Så varken Gud eller Satan så kan de inte komma in i vår vilja, i vår beslut. ስለዚ ኣብ ናይ በረኸት ኣብ ናይ ብልጽግና ኣብ ናይ ምክንዋን ኣብ ናይ ሰላም ኣብ ናይ ጸጋ ክንነብር ንደር እንድሕር ኮይና ኣብ ከምዚ ዓይነት ህይወት Så om vi vill leva i det framgångsrikt välstånd i Guds nåd, om vi vill leva det sorts liv, ብጥዕና ክንመላለስ ጥራሕ ንደሊ እንድሕር ኮይና om vi vill endast leva i bra hälsa, ይከኣል እዩ så går det. ንዝስምዐኩም ኣይትእመንዎ Lita inte på det ni känner endast på. ንትርእይዎ ዘለኹም ኣይትእመንዎ Lita inte på det ni ser runt omkring er bara. ነገር ግን ተዛረብዎ Tala istället ut över det. ከመይ ክኸውን ትደሊ ተዛረብዎ Tala ut det ni vill att det ska ske. ንኣብነት ናይ ጥዕና ነገር እንድሕር ይሽግረኩም ኣሎ ኮይኑ Det kan vara hälsoproblem, exempelvis ni går igenom. ጥዕና ይስእና ኣለኹ ይትበሉ Så tala inte istället, jag går igenom saker och min hälsa är förstörd. እንተ ደኣ ከምኡ ትብሉ ኣለኹም ኮንኩም መሊስኩም ንዓለምኩም ተባላሽዎ ኢኹም ዘለኹም För när ni fortsätter säga så, det är ni själva som förstör er värld. ምክንያቱ ዓለምኩም ምስ ኣፍኩም ይተሓሓዝ እዩ Och det är för er värld är kopplad med era ord. ኣብቲ ሕማቕ ስምዒት ዝስምዐኩም Där ni känner dålig smärta i era kropp. ሽዑ ኣንጻሩ ብእምነት ተዛረቡ Så tala motsatsen till er tro.
بإيسوس كريستوس ملكوت أو تعنايو أبا يسرع بلو Så sägs det att Jesus har fullständigt hälsa funkar över mitt liv. كل جزء أبتعناي سنبر بلو Jag vandrar alltid i full hälsa. Talar لا ut det. إيكونومي هيوتكم مدربة خون كله Exempelvis om ni går igenom öken i er ekonomiska liv. بإيسوس كريستوس مجزء أبي يرقاساي زقود لني بالليل كل ملي إلا يبلو Tala istället i Jesu namn, Herren är min Herre. Mig ska det inte fattas något. Han har gjort mig fullt på alla områden. أنا أمل أتيزنا بربلو Tala ut istället, jag lever i fullhet. كم زغت قبرون دحر جميركم نعلمكم نابتتخكلين يا زغونا قرصة تصور لهم مالاتي. Och när ni börjar göra så börjar ni hämta fram er värld till den riktiga formen som ni vill ha. نجركن كم تزرعكم من دحر تزاريبكم ماليسكم كم خغطسل فأتوا لهم. Men när ni talar istället det ni ser så gör ni det tillåtelse att fortsätta leva så. نحنا بأمة بر بمرأي أين مالالسني نايل مزحف قدس. Guds ord säger att vi vandrar i tro inte på det som är synliga. بأمة أتمالالوس بر بتريقوا أيت مالالسو. Vandra istället i tro inte på det synliga som ni ser. نعلمكم أوشتكمن بأفكمن فتروه. Så forma er värld genom era tankar i er inre och genom att ni talar ut genom era ord. نسخم بلوز أتن كبراتن يخون. Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.